Vi tittar nu på två formler här. Vi har en formel som heter S är lika med S0 plus A gånger T. Vi ser dem bara som bokstäver. Så, S är, det här är en fysikalisk formel som ni kanske har sett förut. Ur den här vill vi lösa ut bokstaven S0. Och hur gör vi för att lösa ut S0? Alltså får S0 är lika med någonting? Jo, då står det ju A gånger T på ena sidan. Det betyder att vi måste ta minus a gånger t på höger sida för att få bort den termen. Så vi gör det. Då får vi att s0 plus at minus a gånger t. Då ser vi här att vi får bort termen a gånger t från höger sida. Men då betyder det att vi måste ta minus a gånger t på andra sidan utav likhetstecknen också. Det vill säga s är lika... Oj. S står kvar på vänster sidan när vi ska ta minus A gånger T. Då har vi gjort samma sak på båda sidorna. Så A gånger T det försvinner från högersidan. Och vi får att S0 är lika med S plus AT. Och vi skiftar plats på de här sidorna bara för syns skull. Så S0 är lika med S minus A gånger T. Nu har vi löst ut S ur formeln. Om vi fortsätter att titta på att lösa ut ur en likvärdig formel. Vi tar I är lika med K gånger X plus M. Tänker vi tillbaka på vad det här betyder så är det en rät linje. Vi vill lösa ut K. Vad är K ur den här formeln? Ja, vi måste ju då få kvar KX ensamt för att sedan dela med X. Så hur får vi bort m? Och vi får ta minus med m på båda sidorna. Det vill säga k, x plus m, minus m. Och då får vi i minus m. Vi gör samma sak på båda sidorna. Då ser vi att vi kan stryka m. Först m minus m, det blir 0. Kvar får vi då k gånger x. Och vi får i minus m. Okej, eftersom vi vill få ut... bokstaven k i det här fallet så står det k gånger x. Det betyder att vi måste dela med x. Så ett tal säger att x är 1. Eller 2 kan vi säga. X är lika med 2. Då står det 2 delat på 2. Och det blir 1. Så kvar får vi k. Delar vi med x på höger sida måste vi dela med x på vänster sida. Då ser vi att vi kan stryka bort x. De försvinner inte utan de blir bara 1. Så kvar får vi att k är lika med i minus m genom x. Och skriver vi det som vi vill ha det, att k är lika med någonting, så blir det exakt samma sak. Det blir i minus m genom x. Det var två exempel på att lösa ut ur ekvationer. Eller ut ur formler ska man säga. Formler består av bokstäver.